Jag heter Annette Skålberg och jag är författare och just nu är jag på besök här på skolan och har en skapande skola med alla årskurserna. Hur roligt är det att skriva böcker på en skala från 1 till 10? Från en skala 1 till 10 så är det 10 roligt att skriva böcker. Vilken sorts böcker gillar du att skriva? Jag gillar att skriva böcker som är mycket spänning, mycket fantasy och mycket sagor och äventyr. Jag gillar den här känslan av att man öppnar dörrarna till en saga och så bara kliver man in och så är man där. Det gillar jag. Hur gammal var du när du började skriva böcker? Jag har skrivit böcker sedan jag var typ 5 år började. Då hittade jag på historier och berättelser. Jag har alltid velat skriva böcker. Jag tycker det är roligt att titta på berättelser. Hur kom det sig att du ville bli författare? Det är något som jag alltid har velat göra av samma anledning faktiskt. För att jag tycker det är så kul med berättelser, sagor, historier. Och så är det så skönt det här att om man vill, men som jag skulle jättegärna vilja vara sjöjungfru. Men jag fattar ju att det går ju inte. Men då kan man hitta på en sån historia så är man ju nästan så mycket man kan i alla fall. Så det är coolt. Vad är din inspiration för att skriva böcker? Allting inspirerar mig. Människor. Det inspirerar mig jättemycket att vara ute på skolor och träffa barn som er. Och sen kan ilska vara väldigt bra. När man blir arg på saker så kan man tänka, åh, det här måste jag göra en bok om för det finns ju inte. Eller det här måste jag göra en historia om för det här blir jag så otroligt irriterad på. Och ibland kan det vara så här så att, ja men sjöjungfru vill jag vara, men då gör jag en serie om det. Eller som en syster varg till exempel. Där kände jag bara så här, vad häftigt det vore om det plötsligt en dag kommer en och är tvillingssyster med en. Och som dessutom har vuxit upp hos vargarna, så coolt det vore. Vilken bok är svårast att skriva? Menar du vilken av de böckerna jag har skrivit? Eller? Ja, som jag sa. Det som har tagit mest tid är den här senaste boken, Snapp. Men det är för att den är så komplicerad. Det är så många olika lager och led och sånt där att jobba i. Och sen Katarina Dahlqvist då, som är illustratör. Vi jobbar ju väldigt tätt ihop. Det är jättemycket bilder i den också. Så att det är som en serieroman. Så det beror lite på. De glömda barnen tog väldigt lång tid också. För det var väldigt mycket research. Research när man tar reda på så mycket fakta som möjligt om det som, så det stämmer med verkligheten. För det utspelar sig ju många, många, många år bakåt i tiden också. I den historien. Det måste ju stämma. Jag kan ju inte säga, ja för 75 år sedan så hade de mobiltelefon. Det stämmer ju inte. Så jag måste ju kolla fakta så att jag vet att det året så hade de. Kunde man åka med hästspårvagnar och sådär. Så det, därför tar det lite olika tid. Och ibland så kan det vara så här som när jag gjort Syster Varg-serien så har jag tänkt ut i förväg kanske vad alla böckerna handlar om på ett ungefär. Och då går ju andra boken snabbare att skriva än vad första gjorde till exempel. Det är lite olika. Hur kommer det sig att du började med böcker? Det var Katarina som är illustratör då, Katarina Dahlqvist och jag, som ville så himla gärna göra böcker tillsammans. För hon, precis som jag, tycker jättemycket om sagor och äventyr och så här. Och så försökte vi faktiskt först komma till vanliga förlagarna, men de tyckte att ja, det var väldigt spännande historier, men vi vet inte riktigt hur det kan gå. Sådär, så att, nej, vi gör egna böcker, tar vi då. Så då startar vi ett förlag. Och så får vi göra precis vilka böcker vi vill, och det är helt fantastiskt. Så därför. Varför jag gjorde det är ju för att jag vill ha, att det är så många historier som jag vill berätta. Och så att jag vill att alla barn ska få ta del av. Mm. Vad gör du på din fritid? På min fritid tränar jag jättemycket. Jag tränar jättemycket styrketräning. Jag håller på gym 6 dagar i veckan. Och så håller jag på med thaiboxning. Och så håller jag på och springer lite och dansar. Det är min fritid. Vad är din favoritbok? Min favoritbok av dem jag har skrivit? Mm. Ja, det är så himla svår fråga tycker jag. Men det, oftast är ju den boken man allra senast skrev. Därför den är man liksom så uppfylld av. Just nu så är jag mest uppfylld av De underjordiska. Den här serien som första boken heter En båd begraven. För de håller jag på att skriva resten av böckerna just nu. Då. Så de, och de kommer i april någon gång. Så där, de jag bara älskar att vara i den. Det är som en rysarserie, en fantasyrysare. Det är jättekul tycker jag. Mm. Tack för det. Ja, tack själva. Bra frågor.